Jag heter Rebecca Brandes och jag är 19 år gammal, ska fylla 20 smart. Och jag kommer från Vasastan här i Stockholm. Jag tränar väldigt mycket. Klättring är en rätt stor del av mitt liv. Och är mycket med familj och kompisar och även min pojkvän. Så mycket som jag bara kan. Ja, jag är klättringsinstruktör sen 5 år tillbaka, tror jag. Tappade kollan lite för några år sedan. Jag tror att det är 5 år som jag har varit klättringsinstruktör. Och det började egentligen med att det var en på mitt, ja då, i min klätterhall som var så, men du är rätt så bra på att klättra och du är rätt så bra på att prata om klättring. Skulle du vara intresserad av att kanske börja jobba som instruktör? Och jag vill ha ett jobb, så jag var absolut, jag kör. Jag har haft väldigt mycket nytta av mitt klättringsinstruktörsjobb i vikariejobbet. Dels hur man kommunicerar med barn i olika åldrar. Dels hur man kanske hanterar vissa stressade situationer. Och hur man lär ut allmänt. Så jag skulle säga att jag har fått mycket, mycket hjälp av klättringsinstruktörsjobbet i mitt vikariejobb. Allra bästa med vikariejobbet, det är när man känner att man når fram till barn och att man får uppskattningen tillbaka. Det tycker jag är allra bästa. När man börjar lära känna barnen lite mer, att man får sån otrolig kärlek. Och det är ju bara så här, man blir varm i hela kroppen när det kommer krypa sig en liten 4-åring och är så här, åh, jag älskar dig Rebecca. Och man blir bara så här, ja, jag älskar dig med. Alltså man, det är sån, ja, lycka. Var dig själv är mitt tips. Därför att jag tror att barn är betydligt mer intelligenta än vad kanske vi vuxna ibland kan tro. Och de kommer märka om du försöker vara någon som du inte är. Och om du är dig själv också, så får du troligen också mycket roligare. Och det är rätt så viktigt med ett jobb att man ska ha roligt. Så att, var dig själv. Det är mitt